The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Pokémon Go. Hörrni, idag så är det Community Day. Det är Teppig som vi ska fånga. Vi har massor med Teppigs i Linnéparken. Det kommer bli skitbra. Du hade fått en Shiny redan. Ja. Elliot har fått en Shiny. Jag har inte tagit någon än. Så att vi ska se. Ingen Shiny. Jag vill ha en Shiny nu, Elliot. Jag vill ha en Shiny som bara den. Hur ser Shiny ut? Just det! Åh, han är lite gulaktig. Det vi måste göra också, det är att vi måste dra igång en Starpiece. Boink. 6 stycken Starpiece. Varför det undrar ni? Jo, därför att det är 3 gånger Starpiece idag. Så att vi drar igång 3 stycken så länge. Bam! Så, sen måste vi ha en liten incense. Shit! Sen har vi ett uppdrag vi ska göra då. Precis som vanligt. Så att jag tror det kommer bli fantastiskt kul. Hörrni, gillar ni Pokémon Go och vill se mer Pokémon Go på kanalen, glöm i så fall inte prenumerera. Glöm att trycka en tumme upp och glöm nu inte ringklockan. Är ni nya på kanalen, skriv in kommentar i kommentarerna att ni är nya, så säger jag hej till er. Så, då ska vi se. Shiny. Fick du Shiny? Ja. What? The heck? What the heck? Jag har inte fått någon Shiny än. Och jag vet att förra Community Dayen så höll vi på ganska länge för mig att få en Shiny. Vilket var det då? Det var ju Gibble, va? Vi höll på ganska länge för att jag tror jag hade 3 Gibbles. När Elliot hade 8-9. Men sen slutade det ganska bra då. Vi skulle sluta när vi hade fått 15 eller 16 Gibbles, va? Mm. Och det fick ju jag ganska precis. Så, där har vi första Pokémon. Men ingen Shiny. No Shiny at all. Nej. Men då går vi direkt på uppdraget som vi har. Och det är den här ticketen som vi kan köpa. Så att Roasted Berries. Vi ska göra 5 Nice Throws, fånga 15 Teppig och vi ska power upa 10 Pokémon. Det är precis som vanligt. Nu ska vi jaga Shinies. Hörrni, vi har en Shiny. Det här är den första Shiny jag har. Och det här är... Jag tror det är så här. Sen jag spelade in sist gång så har det gått 45 minuter. Så 45 minuter tog det att fånga, eller inte fånga, men få fram den. Nu ska vi fånga den här jäklarna också. Och jag sa till mig själv att jag måste få en Shiny innan jag går in på steg 2 av uppdraget. Så att... Nej, men du, snälla du. Nu lägger vi på en sån och vi ska inte förlora det här nu. Jag som har kämpat med det här nu ska inte... Bam! Så. En. Två. Bam! Där satt den. Hörrni, vi har vår första Shiny. Hörrni, glöm inte att trycka en tumme upp. En fet tumme upp på det här. Så, där har vi den. Uprise. En Shiny. Men, nu ska vi se. Är de andra också? Nej, den är inte Shiny. Och den är inte Shiny. Så. Då i alla fall. Då har vi den. Vi ska power up en Pokémon. Så vi kör en som är CP11. Vi kör en Snivy. Power up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bam. Power up. Yes. Så. Då är den klar. Nu ska vi in på steg 2. Så claima den. Här får vi säkert en Teppig. Det får vi. Ingen Shiny, men det är en Teppig. Missade fast catchen. Vi fick den. Bra. Så, då ska vi se. Då ska vi fånga... Vi ska claima den också. Den där stegs uppdrag. Oh, vi fick en sån. Varför la jag till en sån eller köpte den innan? Nah, bara för att jag kan. Men vi har en Teppig till. Bam. Så, nu ska vi se. En. Två. Bam, 3. Hoppa ut. Så, då är vi klara. Då ska vi fånga 15 Teppigs igen. Vi ska transfera 10 Pokémon. Och vi ska evolva 3 Teppigs. Wow. Så det vi skulle kunna börja med då ju, det är att vi skulle slänga 10 stycken. Då går vi in på Clear. Recent.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Transfer. Yes. Bam. Då är vi klara med den. Ha! Då ska vi evolva upp 3 stycken och vi skulle vara med. Evolva 3 och fånga 14 till. Det är ju inga problem. Nu fortsätter vi göra shinies, hörni. Hörni, kolla vad som dök upp här, va? En shiny nummer 2. Bam! Ah. Det är nu det vänder, det är nu det händer. Eller vad är det man säger? Vi fick den. Underbart! Tror du den är 100% i? Tror inte jag. Apprice. Det jag skulle vilja haft med den här, det är att den skulle varit defense och HP skulle varit fullt, men attacken skulle vara helt låg. Eller att alla skulle vara noll på de där. Då hade det blivit en nundo. Snundo. Eller något vad jag heter. Ja, nu fortsätter vi. Alltså, nu kommer de som på löpande band här. Nu kommer en till. Och grejen var att den här är nog nummer 2 efter förra shinyn. Så att... det är så roligt det här. När shinyn väl börjar komma, då blir Jinx glad. Kolla, det var ju på 5 innan. Nu blir det 7. Apprice. Oh, mycket bra, mycket bra. Är du shiny? Nej, du är ingen shiny. Hörrni, kolla. Shiny nummer 4. Bam! Så, då har vi shiny nummer 4. Elliot, hur många har du fått? 5 kanske. Den här riskerar att sticka nu. Många har du fått? 11 shinies. Det är bara jag som får det. Jag tror fan jag är shiny bannad eller någonting. Kan man säga så? Men där har vi i alla fall. Vi ska gå upp och låsa upp steg 3 här också. Sådär. Boink, boink. Och så ska vi fånga lite boxar. Oh, en Pignite. Men ingen shiny Pignite. Doink, så. Done, dealio. En. Nej, då gör vi så här. Ultraboll. Smack. Smälter glassen, Elliot? Ja. Nej. Boink. Great. Och så är det en till vi ska... Där fick vi den. Perfekt. Får den vara bra. Use three bears to help catch Pokémon. Apprice. Mm. Vi har den här också. Och då får vi en Pokémon till. Vi får en incense. Har vi 2 incense så klarar vi oss under hela eventet idag. I och med att de är 3 timmar långa. En tepping. Smack. Åh, är det min? Den är alldeles full av det. Jag såg den. Så. Där ja. Så, klart. Då har vi steg 3. Och här ska vi då göra vad då? Jo, vi ska göra 3 great curveballs. Vi ska evolva en Pignite och sen ska vi skicka iväg 10 Pokémon. Och då får vi en sån ledare batch också. Men det, det fixar vi nu. Vadå? Jag vet inte. kolla här. Elliot, han äter glass. Han har glass i hela näsan. Ja, nu drar vi vidare. En shiny till. Bam. Det är ju ganska enkelt nu att fånga shinies. Tycker jag. Så sticker han bara för det. Nej, han hoppar ur bollen. Nu ska vi se. 1, 2, 3. Där fick vi den. Så då har vi 5 shinies i alla fall. Det kan ju räcka. Nu är jag nöjd. Resten är bara... Apprice. Ember Flamethrower. Så moves, det är ganska bra. Kolla! En shiny! Ha! Det har vi inte fått innan. Shiny nummer 6. Great throw. Oh yes. Där fick vi den. Bam! Underbart. 6 shinies. Jag är glad. Får jag nämna den bra då? Kan det vara en Shundo? De skojar i min doja. Ah, ja, nu går vi vidare. Titta! En shiny. Shiny Tepig. Bomb.
Jag tror det är min shiny nummer 7 eller shiny nummer 8. Jag är inte helt säker på detta. Dunk. Ska vi se. En. Två. Bam. Där satt den. Ja, det är en shiny till i Pokédexet. Uprise. Ho! Två shiny. Kolla vad som dök upp, hörni. En shiny. Ha. Nu börjar de trilla in, de små liven. Ja. En. Två. Nej, skit i att då. Ultraboll. Kadunk. Två. Bam. Där satt den. Där satt den. Uprise. Skitdålig. Ja, det var en shiny i alla fall. Hoppsan, hoppsan! En shiny. På CP71. Excellent! Också. Ja. Fasen var bra. Och vi fick den på första. Underbart. Och nu är frågan. Uprise. Helt okej. Okay. Not. Men om vi då går in på de här. Och så väljer vi shiny då. 9 stycken. Har vi någon som är okej okay på de här? Det är ju den. Så jag tänker att den här evolvar vi upp. För vi behöver även evolva upp till den sista. Och då tänkte jag, men då kör vi en shiny på det. Så då får den här bli den vi får. Och då får vi ju så vanligt ett moves. Som man kan köra fram till klockan 19 idag. När det här spelas in. Evolve Pignite. Och där fick vi det uppdraget också. Vi är med att vi är klara med hela eventet, tror jag. Wow! Embor! Jäklar vad snygg! Den där, liksom, kragen ser ut som den Nether-elden i Minecraft. Blast Burn får vi. Uprise har vi redan kollat på. Men 1420. Wow, en svans med. Jäklar vad cool. Men i alla fall, då har vi ju fått, nu kan vi claima den. Four piece, vi claimar den. Och så klämmer vi de här grejerna också. Så. Rocket Radar. Och så kommer vi in då på steg 4 blir det ju. Vilket innebär då att vi får claima den. Claima den. Claima den. Förhoppningsvis ingen shiny. Kadunk. Där fick vi den. Elliot, hur många shinies har du fått? Elliot har fått 5 shinies. Det är ganska dåligt med shinies för Elliot idag. Men däremot så liksom drog han iväg i början och fick väldigt många i början av inspelningen. Start encounter, den sista. En Embor. Oh yes, my dear. Och vi går in och tar en pineapple. Bara för att vi kan. Nu ska vi ha en. Excellent. Nej. Jag är nog inte ens fram till den. Den då. Great. En. Två. Åh. Attans med. Jag sa ni till. Så, då ska vi se. En. Två. Tre. Där fick vi den. Nice. Gotcha. Uprise. Oh. 96%ig. Med Blast Burn. Nice. Nice, nice, nice. Det innebär då att vi är helt klara med det uppdraget. Vi är helt klara med alla uppdragen. Vi har fått våra shinies. En fantastiskt bra.
Hörrni, hoppas ni gillar avsnittet idag. Vill se mer Pokémon Go? Glöm i så fall inte prenumerera. Glöm inte trycka en tumme upp och glöm inte ringklockan. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Elliot! Hej då! Hej då! Hej då!